Hallå på er kompisar! Nu är det bara ungefär 9 minuter kvar tills vi drar igång, så jag hoppas ni är riktigt taggade på Bingo Lotto Express här ikväll. Hej på dig Solen, hej på dig Jesper och alla ni andra som är med oss redan nu. Och jag ser att ni pratar lite om både ICA-fester och katter och annat och så. Jag funderade på att skaffa katt ett tag, men sen såg jag att det var ett misstag. Nu skulle vi haft en sån där trumljud. Då hade det varit bra. Tyvärr hade vi inte det. Det hade varit en helt miserabel beslut av mig. Titta, jag bara fortsätter. Jag vet inte hur jag ska sluta. Men för vissa är det bra. Miss Universum har väl en. Nej, nu räcker det. Hoppas ni är supertaggade på Bingo Lotto Express här ikväll. Ja. Hur är det med knät? Jo, men det är absolut på bättringsvägen. Jag kan böja det på ett helt nytt sätt. Så det är fantastiskt. Tack ska du ha, Mr. Cellophane. En ren katastrof hade det varit. Jajamensan. Åh, nu är vi igång här. Har ni några kattskämt, bara kör i chatten. Så har vi det att jobba med. Solen är redo. Härligt, härligt. Och vi har ju in the house, Mr. Laus också idag. Vi får ta och säga hej till dig också, André. Hej på dig. Hallå du. Hur är läget? Jo, men det är bara bra. Ja. Jag var uppvuxen med 2 katter faktiskt. 2 katter? Ja. Mm. Dubbla. Härligt. Vad hette de? Vad var det nu? Gumman och Mohammed heter de. Titta vad fint. Ja, det är väldigt mysigt med katter, det ska vi absolut ta och säga. Ja, det är det. Som vanligt hej från Halmstad, då säger jag som vanligt hej till dig också, Mats E. Och glöm inte att Bingolotto börjar på 7:an på söndag. Nej, precis, det är ju ett visst litet travlopp som sänds en gång per året, Elitloppet. Så att första akten av Bingolotto kommer sändas i 7:an. Men från ungefär 20:06 där någonstans så är vi tillbaka på TV4 igen. Och där fortsätter resten av sändningen. Hej på dig, Anjogos också, absolut där. Har det hänt något roligt idag? Idag har det varit en lång och härlig dag, får man minst sagt säga. Mycket, mycket jobb som har gjorts och så. Men så vet man att man har Bingolotto Express på kvällen här, och det är man lite extra taggad på att komma igång med det. Så det är ju helt strålande. Och vi har lite roliga ämnen vi ska diskutera idag också. Jag håller på dem ett litet tag till där, men... ni kommer få reda om det när vi drar igång här nu vid 19:00, och det är ju några minuter kvar där bakom. Så du, katter, jag hade en kanin däremot när jag var liten. Det var Skuttis hette den. Så det var ett sånt klassiskt kaninnamn, får man lov att säga. Men har ni haft några, eller har ni några husdjur eller har haft så här något favorithusdjur som ni haft, så får ni också jättegärna skriva det i chatten. Det kan vara kul att veta vad ni är för djurpersoner egentligen. Jag skulle säga att jag är en hundkille så sett egentligen, men eftersom jag bor i en lägenhet så tycker jag att det är lite trångt med en hund där. Har en guldfisk redan, vad härligt Solen. Katt och kanin på Tim Olsson där, och tillgång till kanin. Ja, men det är väl det allra bästa, att bara ha en kanin att kela med. Och 2 hundar och en katt har Superwoman där. Och Pjåpen tycker att katt är favorit. Katter verkar vara populära bland er, minst sagt där. Jag blev nyfiken på din guldfisk där också, Solen. Kan du, vad heter den? Och ska vi se. Kan inte du berätta vad det bästa var med hundar? Varför inte, Mr. Cellophane? Det är klart jag kan göra det. Men först så håller jag med Jesper där med att katter är mysiga. Ja, men det bästa med hundar är väl att de är så tillgivna, kan jag tycka. Det är härligt. Och 4 kattungar. Kattungar är i och för sig svårslaget i ren söthet, får jag lov att säga. Den har faktiskt inget namn. Du har haft en guldfisk i 7 år, Solen, som inte har något namn. Det här känner jag att det här är inte okej här. Så att, skriv nu namnförslag i chatten vad Solens guldfisk ska heta här. Så ska vi se här helt enkelt om det är någon som faller. Titta här. 2 katter där, Teddy och Lilly, ja, Susanne Vetel. Vi får och lamm också, och det är mysigt också där backstugan, minst sagt. Guldis där var ett förslag där. Kan vi komma överens om det, Solen, då? Att nu heter din guldfisk Guldis. Perfekt. Och på tal om guld så har vi härliga kontantvinster här ikväll laddade. Vill det se riktigt väl så kanske det är någon av er där hemma som sen får vara med och snurra hem 50 000 kronor. Det hade varit härligt. Ja, bra Solen, då var vi överens om det. Vi behöver kanske inte döpa den, för den är ju redan i vatten, så det är väl himla passande. Men du får hälsa Guldis så mycket, helt enkelt. Härligt, härligt. Ja, vad är det kvar nu? 4 minuter och 20 sekunder. Då ska jag ta och göra, jag har en liten tradition där att jag dricker alltid ett glas vatten precis innan, så jag vet att rösten är så cirkelslen kan vara. Så det ska jag ta och passa på att göra nu här, så syns vi om ungefär bara 4 minuter, och då drar ju Bingolotto Express igång. Halleluja.